Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på min kanal. Hej softis. Tjosan. Tjo flöjtlingon grädde. Du, vi ska köra en liten Q&A här som det står i titeln. Ja, det gör det faktiskt. Och nu har jag precis kommit till Garden Farmen och jag vet inte om jag har visat det här lilla rummet jag har byggt runt portalen när man kommer ut i vattnet liksom. Ja, det har du faktiskt byggt helt själv. Ja, så är en grej va? Utan min tillåtelse. Ja. Utan din tillåtelse, ja. Vilken grej. Och vi ska köra en liten Q&A här samtidigt som vi faktiskt tar bort... Gulvet! Har jag stängt av ljudet på den här? Jag har inte heller så högt ljud. Nej, de låter inte. Alls faktiskt. Nej. Jo, lite grann. What? Här har vi den här spånen också som vi ska göra någonting av någon gång. Just det. Det är ett skelett här. Konstigt nog så är inte vi klara med den här farmen än. Nej, den är inte... Aj, som fasen. Den är halvvägs klar bara. Ena sidan är klar. Ja, precis. Man kan ju bygga andra sidan när man har fått det lite snyggt. Skulle här. Gjort det där i en stream, vet du? Ja, egentligen. Det hade ju varit det bästa. Ja. Ska jag dra igång direkt? Du kan dra igång med Q&A-frågorna direkt, ja. Då är det en fråga från Flash Awakens. Ja. Skulle du och Softies kunna tänka er att vara veganer eller vegetarianer? Ja. Eller i alla fall, jag har nog inget problem att bara äta... Det beror lite på, vadå vegetarian? Får man äta, är det en sån här vegetarian som man får äta fisk eller? Pescarian? Ja, för det finns ju olika. Ja, det finns ju olika så nivåer. Väldigt mycket olika. Det finns ju sån här, jag tror det heter pescarian eller någonting, då får man äta... Är det fisk och fågel? Fisk. Nej, då är det bara fisk och det som är från havet så att säga. Aha. Tror jag det, tar inte det 100% på min ord nu, men jag tror att det är så. Jag tror att det allt heter vegetarianer, bara att man valde att gå olika långt på det så att säga. Ja. Jag tror nog att man kallar sig själv för vegetarian då. Även om man äter fisk faktiskt. Men ja, jag skulle nog inte ha något problem med att äta och bli pescatarian. Äta bara fisk. Du äter ju väldigt mycket sån mat. Eftersom jag är från västkusten. Nej, men alltså... Karro är ju så pescatarian. Så hon äter ju... Du äter så här vegetariansk mat. Du äter mycket grönsaker. Jag äter ju väldigt sällan kött överhuvudtaget faktiskt. Ja, jag äter ju kött varje dag. Ja, det gör ju. Jag skulle ha fruktansvärda problem med att inte äta kött, så jag skulle inte kunna vara där. Ja, jag har aldrig någon urge av en köttbit liksom. Ja, det brukar jag, speciellt revbensspel, det brukar jag urge efter. Okej. Okay. Ja, jag skulle lätt kunna bli det, ja. Ja. Fast jag vill inte, för jag tycker det är gott med typ hamburgare eller pizza eller så, eller entrecôte eller så jag har ingen större lust att bli det. Jag skulle inte ha något problem att bli det. Nej. Då tar vi nästa då. Do it. Walter 500 undrar vad vi har för tröja på oss just nu. Walter 500? Ja. Ja, jag har en slasktröja. Jag har en svart tröja som det står XCIV på. Ja, jag har också en svart tröja som det står en stor vit fyrkant och så står det slask i den. Ah! Det är en skånska mänsas tröja. Hashtag ingen reklam. Ja, faktiskt inte. Du visste ju faktiskt inte att den frågan skulle komma. Nej, det visste jag inte. Varför gräver vi ut här nu? Kanske vi ska berätta också. Jag vill gräva ut så att man ser det här röret. För att jag tycker det är coolt när man ser någon ramla ner där. Ja, och sen var det någonting med slimes också, var det inte det? Att vi skulle slabba allt detta när vi kom en bra bit ner. Ja, precis. När vi har fått det helt platt och liksom alla grottor är borta, då måste vi ju slabba det här för att... Aj! Slimesen är inte så roliga. Nej. Och det var inte den här skelettspånen heller, kan jag tala om. Nej, vi måste slabba det så att inga slimes kan spåna. Så måste vi sätta ut lite fräscha lampor så att man slipper alla de här... Väldigt fräscht ska det vara här. Ja, så vi slipper alla de här facklesarna. Ja, precis. Vi borde egentligen samla upp detta på något sätt också kanske. Simon 20060304 här. Oj. Frågar om man bygger något på sin värld, verkar det eran? Jag tror att han menar om man bygger något på sin värld, kommer det på våran värld då? Nej, när man har laddat ner våran värld
som man kan göra om man går in på avsnitt 100 på både din och min kanal. Ja. Då står det i beskrivningen där och så kan man ladda ner den därifrån. Då laddar man ner den till single player, så då allting man gör på den världen är ens egen värld så att säga då. Det är som vilken single player värld som helst. Japp, så man går liksom inte in på vårat realm eller så, utan man bara laddar ner den till en single player. Precis. Du, ska vi samla upp allt detta, kanske lägga den i kistor eller så? Jäkla, jag har ju fullt in. Oh, jävlar vad en zombies det spånade här. Fyra stycken i en klubb. Ja, det borde vi göra. Eftersom faktiskt. Det är lite waste annars på allt material här. Ja, men det kanske har... Det kan hända att vi har kistor här uppe. Men sluta! Varför kan inte jag använda... Här. Så. Jag tror vi har kistor. Ja, här har vi två i alla fall. Har vi något mer? Ja, där hade vi. Ja. Här, jag har kistor här. Men vad fan sysslar jag med, ärligt talat? Jag ställer dem här nere. Vad lägger vi längst ner då? Sten eller? Ja. Jag lägger gravel i den i mitten. Det kommer ju bli sten på den över också. Ja, faktiskt. Vi bara lägger i saker där. Ja, det är bara att kasta in skiten. Kol. Pilarna. Rotten flesh kanske vi inte behöver ha. Så. Jo, hade jag inte en fråga här? Det hade du säkert. Har ni Mattias 15-17, har ni några planerade semestrar till framtiden? SMS? Eller så? Nej. Nej. Har ni några planerade semestrar till framtiden? Ja. SMS! SMS? Ja. Det har du, ja. Semester. Ja, det har jag faktiskt. Jaha. Jag ska ut till Gamescom nu. Det är ju inte semester. Nej, men jag ska till Gamescom. Ja. Och nej, så högg jag ner med den. Och på torsdagen där då åker hem, då åker jag istället för att åka hem så åker jag rätt till Rom. Rom, russin. Rom, Italien. Aha. Då tar vi en liten sån minisemester på 2-3 dagar. Ah, okej. Okay. Yes. Ska bli väldigt trevligt Göt. Faktiskt. Kom iväg. Ja. Tror du jag ska äta pasta och pizza då, eller? Ja. Rätt ner till Italien och käka... Det bör du väl göra. Det bör jag göra när jag ändå är där, ja. Jag vet inte om jag skulle gilla pizza från Italien. Jag tror inte det. Nej. Varför inte? För att det är så här, den är för fin för mig. Den är för tunn för dig, eller? Nej, men alltså den är så här finsmakar pizza. Det tror jag inte att de bara har i Italien. Det är så här jävla oliver och prosciutto. Det tror jag inte att de bara har i Italien faktiskt. Tror du inte det? Nej, jag tror att de har samma pizza som här i Sverige, fast kanske eventuellt lite godare på några ställen. Sen har de säkert sämre på några ställen också. Amerikanska med ägg och bacon och sånt där. Ja. Rättigt. Sånt gillar jag. Jag gillar ju när det är så här rucola-sallad och... Ja, det förstår jag inte hur folk kan äta. Varför det? Det är ju så jäkla gott. Det är en sallad som inte bör kallas sallad. För det är fan inte sallad. Det är som en krydda. Ja, precis. Det är, ja, exakt. Det är som en ört. Och om folk undrar varför vi hugger ut här nu medan vi har Q&A är för att det är så svårt. Jag har sagt det redan. Vadå? Jaha, nej, ja, det är för att det är så svårt sak. Att göra någonting annat när man kör en Q&A. Ja, det går inte att bygga och man kan inte koncentrera sig överhuvudtaget. Det går inte att prata man samtidigt. Man måste ha sånt här hjärndött arbete. Ja, som det här. Och det här måste ju ändå göra så att då kan vi lika gärna göra detta då. Bror, breja. Jag har inte någon planerad semester. Nej, det har du faktiskt inte. Du vet inte vad semester betyder. Nej, jag... Åh nej, vad är det här? Kan vi inte bara göra så här? Fast det hände inte så mycket. Det blev bara två hålor. Jaha, det tog kanske inte så mycket. Nej, det gjorde det inte. Däremot så dödade de en spindel. Det var ju bra. Slapp jag göra det. Ja, men då så. Varför heter du Chris på din kanal och inte Joakim? Undrar Filip Baggers. Det är för att jag heter Chris. Ja, det gör du faktiskt. Oh. Oh, enkelt svar. Ja. Så är det faktiskt. Ja. Vad fan står det? Filip har kanske också ett dubbelnamn eller ett mellannamn som används ibland. Ja. Eller inte används oavsett så har jag flera namn. I am Adam Lundqvist 07. Ja, så hej Adam.
Välkommen till kanalen. Spelar ni in när ni känner för det? Ja, lite så. Ja, det, ja vi känner för att spela in när vi spelar in. Jajamän. Och så här är det också. När vi inte känner för att spela in, då spelar vi inte in. Nej. Om Softy säger så här, ajajaj. Vi har ju fasta tider när vi spelar in. Men skulle någon bara, nej, jag orkar inte. Jag pallar så inte. Här är det. Jag och Softy spelar nästan varje dag. Under hela veckan i mellan, ja, vi brukar väl vara runt 12, ja, måndag till fredag, runt 12 till 4-5 någonstans där. Ja. Sen kan det hända att vi spelar in ett avsnitt. Eller så spelar vi in tre avsnitt. Alltså det är jätteolika vad, hur många avsnitt som spelas in och vad ibland som spelas in. Alls. Och ibland har det inte blivit några alls. Ibland kan man sitta och krångla så i ett par timmar och ingenting funkar, servrar ner och så vidare. Så bara, vi skiter i det här. Så väntar vi tills nästa dag. Alltså det är, och grejen är att vi ligger oftast ett par, tre dagar framåt, eventuellt mer, eftersom ibland så åker jag bort på, som nu då, till jag ska till Gamescom, och då har ju vi förberett avsnitt till det. Eller som på semester nu i somras, då måste man ju förbereda avsnitt för det, så att det alltid finns avsnitt på kanalen. Jag tycker det är så, ifall det händer någonting så att typ, det kan vara vad som helst, uppkopplingen är nere. Ja, eller men vad som helst, då vill man ligga i förväg så att man har videor ändå ifall. Ja, eller någon av dina barn måste till sjukhus, eller för det har ju också hänt. Så att det är liksom, vi försöker vara några dagar framför så att det alltid finns material. Ja, jag tycker det är så tråkigt, annars skulle det hända att det inte kommer videor ibland. Ja, jag tycker det är så tråkigt. Oh, ja, jag har inte missat någon video än och jag vill inte göra det heller. Du har en dag utan video. Har jag det? Ja. Oj. För ett, det visste inte ett jag. År sedan kanske. Oh, ja. Okej. Okay. Det kommer jag ihåg för att du var så här. Första gången, Joakim. Fast det sa du inte. Du sa, det är första gången, Whippet. Jag kommer aldrig mer att jag missar en video. Nej, fan. Då mådde du dåligt. Nej. Ja, det jag gillar inte alls det. Jag mår ju dåligt. Så att jag ser ju det som en... alltså, det är ju mitt jobb, känner jag ibland. Eller, men jag känner inte att det är mitt jobb, men jag känner så här att om jag failar med att lägga ut en video, då blir ju, känns det som att folk blir besvikna och då har jag gjort någonting dåligt. Precis. Och jag vill inte göra någonting dåligt. Jag vill inte må dåligt över det. Nej, det är exakt så jag också känner. Så... Man vill ju alltid... Har man liksom... Jag lägger ut en video varje dag, då ska det fastän komma en video varje dag. Ja! Precis, så därför vill jag... Mår jag dåligt ifall det inte blir någonting. Ja. Så är det med det. Jag vet inte ens vad frågan var, är det talat, men kör nästa. Nej, det har jag glömt. Jo, spelar ni in när ni känner för det? Bara. Just det. Ja, det är vi. Jag fortsätter att scrolla. Det här är alltså frågor ifrån din Instagram. Ja. Kan man gå in och följa där? Precis, man kan följa båda oss på Instagram. Vi heter... Vad heter vi? Kan inte du skriva? Jo, jag kan skriva. Nu skriver Softy här. Där ja, Chris Whippet. Så heter vi. Heter jag och så Instasoftis heter Softis. Kan ni gå in och följa oss på Instagram nu? Det finns länk i beskrivningen också. Och det är bara därifrån vi tar Q&A-frågor. Inte i kommentarerna och inte på Twitter. Och där lägger vi upp flera bilder varje vecka, som oftast. Ja, oftast. Oftast. Bara roliga bilder där. Ja, oja. Aldrig några tråkigheter. Veilis undrar om vi kan spela Portal 2, men det har vi faktiskt gjort. Det har vi gjort på din kanal. Inte jättemycket, men vi körde ett par avsnitt i alla fall. Ja, du, det är väldigt mörkt där borta. Oj, nu sköt jag på en dräng. Det är så jag tycker det är så tråkigt att sätta ut facklor när man vet att de kommer försvinna om ett par sekunder igen. Ja, någon minut. Jag skippar också det faktiskt. Men jag tror att vi får fackla upp här innan vi går sticker härifrån sen när vi är klara. Oj, vad det ramlar ner. Guardians ner till mitten där. Men det är ju det där jag vill se. Liksom, om vi fixar den där skelettspånen sen så den blir en farm. Då kan man AFK där och liksom så vi får saker att göra här. Då kan man liksom stå och kika på det där. Jag tycker det är coolt. Jag skulle väl haft en bas här så att liksom det där är mitten jävlar. På basen. Är det du som har kikat? Ja, det är det. Jag har dåligt med HP. Jaha. Jag kommer dö. HP? Nej. Utan. Jag hade två hjärtan kvar. Aj. Mycket frågor är det.
Mycket frågor blir det. Mycket frågor blir det. Nej, nu gjorde jag fel. Så ska det vara. Nio Dahlqvist undrar vilken level du är på Pokémon Go. Pokémon Go! 37 numera. Det är du faktiskt. Mm. Det är jag också. Mm. Dock är jag inte så. Jag har kommit till 500 000 kanske in. Eller något där. Ja, jag kommer till 280 tror jag. Det går lite segt nu när det inte är någon vänt. Det är inte så roligt att powerlevela nu för det händer absolut ingenting. Nej, det gör jag ju inte. Jag satt igår och försökte. Drog upp en, vad kan det ha varit, en 50, evolvade 50-60 Pokémons igår. Ja, 50-60 ja. 000. Det var ingenting på mätaren i stort sett. Nej, det syns ju inte på mätaren. Det är så, det är inte kul att powerlevela. Det är roligt att liksom mörsa sig bara, jag är halvvägs till nästa level. Precis. Liksom, aha, det har varit liksom 1%. Och här det är det inte någonting. Lika roligt då. Men det är bara kötta på. Vart 38 är? Är mitt mål. Ja, för då slipper du och... Vad är det som är... Jag har en sten här någonstans som jag inte kan se, Softis. Jag kommer. Hopp. I luften där ja. Boop, så. It's gone. Då ska vi se om jag kan... Jag kommer ju naturligtvis inte sluta på 38. Jag kommer ju fortsätta att försöka komma till 40 naturligtvis. Ja, ja. Men 38 har jag som mål. 40 det är för det alldeles så långt bort att ha som mål, känner jag. Det blir så omotiverande. Ja. Jag måste ha delmål. Det är ju så. Nu har ju, vad blir det? 37. Då har man gjort hälften av all XP Pokémon Go, va? Eller är det inte så? Ja, jo. Precis. När det har kommit till 37, då har det kommit halvvägs till 40. Det är helt sjukt. Det är insane. Med tanke på hur många timmar man faktiskt har lagt ner så är det precis lika många timmar för att komma till 40. Så någon gång i slutet på nästa år? Typ. Om det inte kommer mer så här massa långa dubbel XP-event och så vidare, då kanske det rasslar till lite, men annars så kommer det ta evigheter. Precis, och grejen är att det är så, egentligen är man ju dum nu när man powerlevelar. Alltså när man använder all sin godis och alla sina Pokémon till att komma upp i XP. Egentligen så ska man ju spara all godis tills det blir ett dubbel XP-event. Ja, men man vet ju inte när. Det kan ju lika gärna ta ett år. Ja, och aktar du bakom dig, Softis? Ja, jag hör att det är en... Oj, jävlar vad många då. Ja, här borta räcker inte den bikon. Är det helt korrekt här? Nej, jag jäklar! Märkte det. Jäklar! Du, vi måste gå och lägga oss. Har du sett oj, där borta? Oj, oj, oj. Ja. Det här var inte så trevligt. Jag kan inte flyga härifrån. Oh. Nej. Oh. Det där var mycket. Nu blir det ju inte så jäkla ljus där ändå. Men... Nej, men eventuellt så försvinner någonting. Jag hade en fråga här någonstans. Gick ni i någon sport när ni var barn? I så fall vilken? Undrar Noah Kronlof. Kronlof. Jag tror att jag nästan har gått i alla sport. Nej, jag har gått i väldigt många sport. Det enda jag vet är att du har spelat hockey. Jag spelar hockey. Fotboll. Oj, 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 oj. Fotboll, vad har jag? Fotboll, tennis. Åh, herregud! Vilken jävla mobbfarm här. Nu har vi gjort en mobbfarm, ja. Massor med bats. Åh, jäklar vad bats det är. Så in i bomben. Oj, och det här var inte så... Jag vet inte, ska vi... Jag tror vi får börja lysa upp faktiskt, för det här funkar ju inte. Nej. Jag tror jag får sticka det härifrån. Var ju, det var ju väldigt bra upplyst. Om vi bara springer runt här och spammar ut facklar och sen flyger vi ett varv och kommer tillbaka. Och det är ingen idé att försöka döda allting. Jo då, nu dödar vi. Nej. Jo då, let's kill them all. Det där med att samla sten, jag vet inte hur det gick med det. Vadå samla sten? Det ligger ju sten ja, överallt. Ja, men det är bara för att jag kan fånga upp dem nu när det är massa mobs här ju. Ja, nej. Jag har ingen lust att stå vid kisterna och lägga in grejer. För jag tror inte att jag får vara så i fred då. Jag spammar ut facklor där. Gör det. Så, wow, zombieunge. Så dödar jag av lite mobs under tiden. Ja, do it. Nu kan jag tyvärr inte läsa någon fråga här. Då har jag en känsla av att jag kommer att dö. Fasen. Kom det en bil där framför dig eller? Ja. Det här var lite sjukt. Jag levlar upp där. Där håller jag på att skjuta på dig istället. Ja, gör inte det. Då dör jag säkert. Säkerligen. Gå inte framför mig då. Nej, men jag måste. Nu är det hyfsat upplyst i alla fall. Så får man liksom skala ett lager och fackla ut det. Och man tar liksom i sektioner. Så där ska vi... Ja, men nu var det ganska lugnt. Ja. Fy fasen, varför hade Buster bort i hörnet där? Jag dödade av dem som är riktig hjälte. Helt gärdet. Hittar någon
mer trevlig. Vad har ni för stolar nu när ni spelar? Skriver Bengan 1337. Jag har en Razer någonting. Razer? Vänta, jag måste vända mig om. Vad tror du? DX Razer? Ja, DX Razer. Inte Razer. Nej, Razer, DX gröna. Razer. Ja, precis. Inte Razer. Nej, precis. Jag har en från Jysk. Det har du, gör du rätt i. Ja, det gör jag faktiskt. Jag ska faktiskt jag köpa den här stolen. Jag gillar inte alls dem. Jag tyckte det var lite ballt i början, du vet, när man börjar och så bara, åh, en Razer stol. Ja, det är coolt. Det är så fräckt, men de är inte så supersköna faktiskt. Nej. Det är därför jag inte vill ha någon. Den jag har, den är ju så här jättemjuk och fluffig. Den är definitivt skönare än den jag hade innan, men det här är inte en sån stol som man kan sitta på i 60 timmar. Och så har du 60? Ja. Oj, ja. Hej då. Nej, det var osynliga blockar. Ja. Nej, men alltså, det finns ju bättre stolar. Jag ska köpa en bättre stol. Nog för att den här kostade mycket pengar, men det var inte... Det var inte värt det kanske. Nej, jag tror inte att det är värt det. Grejen med DX Racer är att det är också att det är mycket... Det är ju märket i sig liksom. Ja, precis. Jag måste dumpa allt skit jag på mig. Jaha, nu skickar grabben. Det är Mareep här borta. En Mareep? Ja, visst. Ja. Jag tog att starta om hela spelet. Jag fick inte komma in. Hej. Nej. Men vad behöver du Mareep till? Nej, men det är väl coolt att hitta vilda. Det gör man ju inte så ofta. Jaha, du menar strånen. Nej, det är ballt. Ja, det är det. Det är riktigt, riktigt nice gameplay. Du läser frågan inte. Här, den här eller den här. Den här eller den här. Jaha, sådana frågor svarar vi aldrig på. Nej, det blir inte så roligt. Det är typ så här. Hade du hellre velat att någon hade dött eller hade du velat att den skulle dö? Ja, typ lite så. Typ den frågan svarar vi aldrig på. Här är en ifrån... Så de är ju smått meningslösa egentligen. Oh ja, vad fan tog den väg nu? Försvann den nu? Nej, där. Ackebacke 19. Ja, hej Ackebacke 19. Ska någon till dansbandsveckan, om ni ens vet vart det ligger? Haha, det är inte det i Malung? Jag har ingen aning. Jag tror det är i Malung faktiskt. Gillar du dansband? Nej. Men dans? Jag lyssnar nog inte på dansband, nej. Om någon drar på det, om du är på en fest och sen bara, ja, nej, men fan, det funkar. Jag brukar aldrig justera musik på fester, så att om någon drar på musik så brukar det spela klart, ja. Ja. Men det är inte så att jag kan inte ens en enda dansbandslåt, så jag vet inte vad jag ska sjunga på, men kan du någon dansbandslåt? Nej. Tycker du om dansband? Nej. Nej, nej, det är riktigt avskyvärt. Okej. Okay. Jag lyssnade på alldeles för mycket på när jag var liten. Jag tror att dansbandsveckan är i Malung faktiskt. Först tänkte jag Orsa, aha, men jag tror det är i Malung. Hur kan du ha reda på det? Därför att jag tror att jag har spelat ett sånt där TP, inte TP, men så här Sverige eller Europaspelet eller vad fan det är. Så var jag nog en utav de frågorna så här, vad är den kända dansbandsveckan i Sverige? Vilken stad blir bla? Jaha, det är någon sån här som jättekänd grej som är varje år. Ja. Aha, I see. It's every year. Det skulle kunna vara här. Jag hade ändå inte haft en aning om det. Det tror jag. Så ointresserad är jag. Ja, fast du vet väl ändå vad som händer i din stad? Nej. Jo, det tror jag. Jag tror på det ibland, men just det här tror jag inte. Hade det varit det i din stad så hade du vetat att det var det. Det är så många tusen besökare. Åh, herregud. Händer nu? Alltså, det är jättestort. Det är jättestort. Mm-hmm. Så... Hur har vi grävt ur nu? Men det börjar bli grottor och grejer här. Ja. Det är väl det som gjort. Vad heter han nu då? Lasse Bosse. Slarvid 04 undrar, kan ni göra ett avsnitt där ni kallar varandra bara för Danne och Jocke? Alltså, det skulle inte gå, tror jag. Nej, det tror jag inte. För alltså, även om vi inte spelar in så ser vi ju ändå softies och whippet. Ja. Så att, det har vi också fått några frågor på. Om vi som i Jönköping här om veckan när vi träffar andra, vad vi säger till varandra, och det är whippet och softies. Ja. Ja. Och polski. Och polski. Inte polski PS. Nej. Han borde förkorta sitt YouTube-namn, eller sin kanal till polski. Det hade varit så mycket lättare att komma ihåg faktiskt. Eller inte lättare att komma ihåg, men jag tror det var lättare för folk att säga det. Ja, för det kanske blir mycket felsägningar. Det blir nu mycket polski paj, tror jag. Ja, eller ja, men gå in på den här kanalen, ja. Och så säger man, och sen är det ingen som kan stava till. Jag sa ju polski paj i början.
helt omedvetet, för jag trodde det var så det uttalades. Och de flesta... Ja, det trodde jag med. Ja, för eftersom det står så. Ja, och ibland säger du polki. Polki. om du undrar vem vi pratar om så är det Polski PS. Finns på YouTube. Finns också en länk i min beskrivning här längst upp som ni kan kika in på. Det är han som är min kameraman numera. Ja, han jobbar 50% åt mig faktiskt. Eller ja. Med mig låter trevligare när man säger så. Ja, det gör det. En åt. Oj, oj, hans chef då! Ja, jag tycker det låter. Jag tycker inte att det låter så bra. han jobbar med mig, inte åt mig. Så, vi skrattar med varandra, inte åt varandra. Så på hans kanal, så nu drar jag lite shoutout till polska här. Men där var faktiskt både du och jag med för inte så länge sedan. Det var vi. På engelska. och smakade det mjukglass. Det var väldigt många som inte förstod att vi skojade när vi pratade engelska. Ja. Som stopp, trodde att vi var så där sluta dåliga. Prata engelska, ni är ju sämst på det. Oh. Ja, det var lite roligt att de trodde att vi var så dåliga. Oh. Men i alla fall, jag kan som sagt lägga hans länk i beskrivningen. Jag kan gå in och kika på det. Mm. Vad är nästa fråga? Ja, det kommer en liten creeper här bara. Jag går bort till dig, får du ta den ifall den kommer. Så kan jag kika lite. Ja, den är i ett hål där. I ett hål. Alltså? Ja. Jag klippte till han en gång. Mm, då dog han kanske skadan av fall damage. Ja. Undrar hur mycket vårat inventory där nere. Vi borde alltså Guardians. Ja, hur mycket det är i den? Ja. Jag ska kunna kolla. Gör det. Kroski undrar om jag kan göra en vlogg på mig själv. Vad fan är det? Den är så. Om jag kan vlogga. Nej, jag vill inte vlogga någon gång någonsin. Jag vill inte filma mig själv. Jag vill inte köpa en kamera och hålla på och krångla med det där bara för någonting som jag inte tycker om. Nej, men, du kan vara med. Men jag kan vara med i någon annans någon gång. Det kan jag väl vara. Men det... Du har ju varit med mig ett par gånger nu på min vloggkanal. Det är ju inte så att jag njuter. Jo, det gör du. Jag ser hur fast du njuter. Det gjorde jag inte när jag började när jag spelade in spelvideor heller. Det var ju extremt... nervöst. På min vloggkanal så var du med senast och då spelade vi minigolf. Ja, det var skoj. Det var riktigt roligt faktiskt. Har ni missat det? Gå in och kolla. Det har varit, ni anar inte vem som vann. Det var creepen by the way. Nej, ni har absolut ingen aning om vem som vann. Gå in och kolla på min vloggkanal. Länk i beskrivningen. Åh herregud, det var skitroligt. Shout out to myself. Och gör inte så mycket shoutout. Det var lite roligt där när vi började spela. Det var typ 3 pers där. När vi slutade var det packat. Nej, det kom ju ett innebandylag på 200 pers. Ju. Eller något, inte ja, lag. Lite otippat. Det var typ någon sån här turnering. Eller, nej, vad var det? Det var camp. Vad heter det på svenska? Camp. Nej, men läger. Innebandyläger. Ja, läger. Just det. Oj, ja. Herregud, vad gör jag? Så mycket här. Ta... Gabbe 0612 undrar om du är singel. Det är jag inte. Inte de sista 10 åren i alla fall. Nej. Ja, jag och svara på 2 frågor. Jag och Karo varit samma i 10 år. Ja. Nej. Det är länge då. Det är ett tag. Ja. En sista fråga. Sen tackar vi för oss. Ja. Ja, jag försöker att... Det är så mycket att scrolla här. Du scrollar. Jag scrollar jättemycket. Nu är snart skärmen utnött på mitten här. Oj. Vad sa jag? Ja, sak? Visst. Vad är... Nej. Det var ju, vill vi inte ställa den frågan. Okej. Okay. Nej, det var lite udda. Ja. Du får berätta en anekdot så länge. Jag har nog inga fler anekdoter i mitt liv faktiskt. Så det. Ofta vi har sagt du får berätta en anekdot så länge. Ja, nej. Det finns ju en viss gräns. Det gör ju lite så när man inte kommer på mer vad man ska... Ja, till slut har man ju berättat. Ja. Till slut så känner de mig att det kommer nya. Mer än vad jag själv gör. Ja. Ja, för att de kommer faktiskt ihåg vad vi har sagt. Ja, det gör ju sällan jag. Eller nej. Du. Nej, speciellt inte jag. Det gör du faktiskt inte.
Filip 6618 undrar om vi gillar jakt, fiske. Jakt och har du jagat och gillar du jakt? Jag har jagat. Jag tycker att det som är trevligast med det är att komma ut i naturen och faktiskt umgås med folk, tycker jag. Det är väldigt trevligt. Ja. Fiskes exakt samma sak där. Yes, jag är väldigt sällan att jag går ut. Jag har nog aldrig ens gått ut själv och satt mig. Jo, det har jag kanske gjort någon gång. Men det är ju roligt att vara med folk liksom. Kompisar. Ja. Sticka ut och fiska. Sticka ut i... Dra upp en lägereld. Ja. Apropå det, jag måste göra det till min vloggkanal en gång. Göra eld utan... Lägereld. Ja. Göra eld med pinnar, du vet, så här. Åh, fy fan. Jag kommer ju inte lycka. Ja. Det blir en Nej, helt annan det, video. Nej, det är klart. Jag sätter ut lite facklor här nu och så tackar vi för oss idag. Ja, du får akta så du inte får blåsa på händerna då, så du kanske inte kan spela. Gott folk! Glöm nu inte lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte kommentera och prenumerera genom att klicka på de här små ikonerna här uppe. Så syns vi helt enkelt imorgon i en ny video. Oh. Jo, ja, ha det bra nu! Hej då!